till dagens fredagsgäst som är Johan Kinde och han är frontman i gruppen Lustans Lakejer. Hej och välkommen Johan Kinde. Tack så mycket. Hur är det idag då? Det är alldeles utmärkt. Nu har du varit och spelat i Malmö i lördags va? Ja, det var vi. Ja, det var lite tveksamt. beroende på den här sänds i sig. Ja, ja visst. Förlåt, jag just det. Nu ska jag bara försöka göra bort mig själv en gång. Men ska vi börja med lite grann hur det började? Som vi, när vi kom hit så pratade du lite grann om att ni var ett punkband från början. Ja, exakt. Vi började som ett... eller från och med att jag kom med. Från början var ju faktiskt Lustans ett band som inte ens hette Lustans. Nej. Som bestod av några äldre, par år äldre kompisar till mig ute i Åkersberga. Och sen så gjorde de misstaget att ta med mig, höll jag på att säga. så att något år senare så hade jag tagit över bandet, börjat sjunga i bandet. De hade inte ens en sångare från början. Nej. Och då blev vi ett punkband till att börja med för att jag började skriva låtar och texter, vilket ju behövs när man ska sjunga. Ja, det är bra. Och det var väl det faktum att punkvågen var så stor och stark och influentiell, man ska säga, i slutet av 70-talet som gjorde att jag överhuvudtaget började våga spela.
har alltid varit intresserad av musik hela min uppväxt. Men hade egentligen tappat sugen lite grann på musik. För jag insåg att jag aldrig skulle bli så skicklig på gitarr som mina ungdomsidoler när jag var liten pojke. Men då kom punken och min vän Leffe Turesson som var den ursprungliga ledaren i Lustans lärde mig att spela gitarr. Några ackord i alla fall. Mm. Och med hjälp av dem så började jag skriva låtar. Och så var vi punkband ett kort tag och sen så via... ganska fort utvecklades vi ganska mycket med hjälp av den där låten som vi nyss hörde. Ja, den var ju också vår första singel. Det där är en annan version, hitversionen som vi nyss hörde kom några år senare. Mm. Men det var den låten lite grann som den fanns redan när vi var punkband, men vi märkte att den hade någonting lite annorlunda. Mm. Och fick också bättre reaktioner när vi gjorde våra tidiga spelningar i Åkersberga och omnejd. Det var inte så lätt att få spelningar på den tiden. Det är ännu svårare nu i sig. Mm. Och då började jag medvetet skriva låtar som var lite grann mer i den här stilen, här lite mörka Moll. Postpunkstilen som det kallades. Mm. Och så skapade vi med hjälp av det och de texter som jag skrev då, som inte var typiska punktexter längre, så skapade vi en egen stil, ett eget sound. Det var New Romantics. Är det Lustans det, tycker du? Eller? Ja, det är ett begrepp som var ett begrepp som egentligen engelsk press skapade någon gång 1980-81. Mm. Som egentligen mer... I viss mån finns det väl någonting som... Den stilen kallade sig själva egentligen The Cult with No Name från början i England. Och sen kom ju precis som punk egentligen. Det var ju också pressen som skapade det begreppet. Så att jag vet inte, New Romantics, visst. Romantik var ju en viktig aspekt i den. För det hade ju inte riktigt sjungits om så mycket på många, många år. Redan innan punken kom hade inte det varit så populärt att sjunga om i rockmusik, så att det var ju som stora gester var viktigt för oss. Och kläderna var viktigare än musiken. Det var åtminstone det vi sa. Ja, det tog många år för mig att fatta det där, kan jag säga. Jag kan fortfarande tycka att det är så genialiskt sagt. Så att... Det är genialiskt sagt, ja. Det blev en väldigt provokativ rubrik i alla fall. För de som är unga och lyssnar på det här så var det en grej vi sa i en Expressen intervju hösten 1980 redan. Ah. När vi höll på att spela in vår första skiva så sa vi det i en intervju. Och det blev en rubrik som väckte väldigt mycket uppmärksamhet och ont blod. Ah. Svårt att tänka sig idag kanske. Men det väckte mycket uppmärksamhet. Men var kom det ifrån då? Var det liksom... Ja, det var väl just den här... Det var ju en av många saker vi sa i den där intervjun, men just att det blev rubriken väckte ju så mycket rabalder. Och än en gång, det hade väl mycket med de här stora gesterna att göra. Vi ville väl provocera lite grann att skaka om i det Sverige som vi upplevde var ganska grått och tråkigt då, att vi ville, och jag tycker fortfarande det är fett att band ska kunna, man ska kunna se skillnad på de som står på scen och de som är i publiken, och det kunde man inte riktigt göra på den tiden. Så att det var väl det vi ville uppnå. Mm. Får jag fråga, i unga år blev du mobbad för att du var punkare? Ja, det blev jag. Jag var mobbad redan innan faktiskt, men sen så var jag galet nog så blev jag punkare mitt i den vevan, så då blev jag ju såklart ännu mer mobbad eftersom jag var den enda punkaren i hela Åkersberga. Så att det var ju en hård period i mitt liv när jag gick i åttan, alltså man är 14 år och halva nian. Så när jag var 14-15 år var jag väldigt mobbad. Mm. Och det resulterade i att du fortsatte som punkare? Jag vet inte om mobbingen gjorde att jag att var det som resulterade i det, men jag slutade inte i alla fall, utan jag fortsatte vara punkare, och sen så hade jag ju då blont spretigt hår, och sen så en vacker dag så kammade jag ner det här blonda blekta då blonda spretiga håret till att bli
en lång lugg istället som när vi slog igenom då med Lustans började kallas för kindeluggen den här. Igen. Ja, som också kallas syntlugg lite senare. Ja, men så att det gled ganska sömlöst över från en look till en annan där. Ja. När man tröttnade på punken så hade man åtminstone hårfärgen klar. Ja. Och alla frisörer visste vad en kindelugg var. Ja, inte alla kanske, men många. Ja, många. Precis. Men det var lite problematiskt på den tiden. Både att få punkhåret att stå spretigt nog för att och att få den snygga luggen att ligga som den skulle. För på den tiden fanns det inte så mycket hårprodukter som det gör idag. De kom där strax efteråt. Det fanns inte ens frisyrgelé i början. Det var min vän Tom Volgers som kom med i Lustans precis innan vi slog igenom. När vi gjorde vår andra skiva, Uppdrag i Genève, och vår första hitsingel, Stela nätter i Klichy, så hade Tom, som ju kommer från Stockholm till skillnad från oss andra som kommer från Åkersberga, han gick till en frisör, någon liten lyxigare frisör inne i stan då, såklart, eftersom han är från stan. Och där hade de fått in från någon engelsk salong frisyrgelé. Och för oss var det rena, fram till dess fanns det ju liksom bara brylkräm eller mammas hårspray som inte var så vidare effektiv. Och så fanns det här frisyrgelén som ju var helt fantastisk. Och det var ett genombrott. Ja, det var det verkligen. Det var nästan större än syntarna själva. Det var nästan sockervatten som gällde för de här tuppkammarna. Exakt. Ja. Problemet var när jag försökte med sockervatten så förstod inte jag att det skulle ju vara... Sockervatten är lite missvisande. Det ska nästan vara sockergröt. Det ska vara väldigt, väldigt mycket socker i förhållande till vatten. För att när det stelnar sen så blir det ju helt knaster. Det hade ju några av kidsen in i stan lyckats med. Mm. De som hade sån här enormt spretiga hår. Men jag hade för lite socker i vattnet. Så därför såg det mer ut som sockervadd mitt hår där. Det var väldigt misslyckat. Jag fick inte alls det här spretiga att funka. Så jag kämpade vidare med mammas Elnett-spray som inte riktigt gav den effekten. Så jag fick aldrig mitt punkhår att bli riktigt så spretigt som jag ville. Nej. Men jag fick luggen att funka sen. Ja, precis. Där har vi en förklaring till luggen. Ja, precis. Ja. Perfekt. Vill du spela något eller ska vi fortsätta? Ja, vi har ju många härliga låtar här på spellistan. Och jag är nyfiken på en låt som väl också kommer från samma album som Diamanterna. Ja, inte riktigt. Diamanter är ju faktiskt en fristående singel mellan LP2 och LP3. Men det är samma sättning på bandet i alla fall. Så att den du tänker spela, vilken kan det vara? Det är En främlingsögon. Ja, den är lite spännande för den gjorde vi ju samma år som Diamanter. Men här har vi ju dessutom här har vi ju slagit igenom, så att här har vi fått med oss en engelsk producent på den här skivan som kom från det engelska bandet som var väldigt stora och populära på den tiden, Japan. Mm. Så att den här skivan gjorde vi på Lars A-studio, alltså ABBA-studion som den hette på den tiden, finns ju inte längre tyvärr. Och så att Richard Barbieri hette han och den... låter ju väldigt bra än idag tycker jag. Och den kan man gärna lyssna på. Yeah.
Ja, det var en Främlingsögon med Lustans lakejer. Från 1982. Yes. Jag tänkte, vi hade lite bråttom fram. Så här, hur fick ni skivkontrakt uttaget på den tiden? Alltså, det var ju extremt svårt. Ja, det var väl lite lättare då kanske. Jag vet inte hur svårt det är nu. Men då var det ju väldigt många... Det fanns ju plötsligt sug lite grann efter svenska band, tror jag, på den tiden. Plötsligt Gyllene Tider hade ju slagit igenom stort, och Docent Död hade ju haft en hit med Solglasögon, så det fanns ju lite, och de var ju lite mer alternativa på något sätt, så att, men vi fick skivkontrakt hur som helst genom att vi kom ju från norr om stan, och där hade ju precis ett nytt skivbolag startat som heter Stranded, som sökte just lite mer udda band, och Claes Lunding då, som hade startat det här skivbolaget, han såg oss på olika mindre konserter runt om i norrförort och inne i stan. Vi hade väl gjort några spelningar på ett ställe som heter Musikverket bland annat, tror jag, och han var väl också inne lite grann, precis som vi, så hade han först varit inne på punkgrejen och sen så mer inne på den här lite mer new wave eller postpunk, eller vad man ska kalla det. Ordet new romantic fanns ju inte ens då ännu. Så han erbjöd oss faktiskt LP-kontrakt, så att vi, den första liksom hela LP:n eller album som man kallar nu för tiden, som gjordes på det skivbolaget, var ju vår första, som spelades in då hösten 80 och släpptes februari 81, ser det väl. Första singen vi gjorde där kom ju februari 80, så att vi firar alltså nu nästa år, i början nästa år firar vi 40 år som heter en skivutgivande band, som ska recording ni, artists. Ska ni fira den då, som ni har gjort? Ja, vi tänkte fira med att försöka göra så mycket spelningar som möjligt, och vi höll dessutom på att spela in en helt nytt album som vi hoppas kunna komma ut med nästa år, så att det ska bli spännande och kul att göra så mycket konserter som möjligt, där vi dels kommer att spela de gamla hitsen, men också kanske lite mer udda låtar som från de olika skivorna. Vad är inne på, den stod ju still helt plötsligt. Alltså namnet Lustans Lakej, kommer det från en Bond-bok eller hur? Inte en Bond-bok, utan det kommer från en bok som jag bara tyvärr aldrig har läst, för jag har bara sett en bild på omslaget. Så att det är ju en kiosk-thriller, inte en kiosk-deckare, utan mer en kiosk-erotisk thriller, tror jag. Okay. Som hade, det är en bild på en kvinna bakom ett sån här jalousi, eller man säger, liksom en persienn, som är halvt öppen, halvt neddragen. Och hon är precis på att ta av sig sin överdel, och så står det, texten är... De hade åkt till Venedig i konstaffärer, men efter en vecka fann de sig själva vara, och så med stora bokstäver, Lustans Lakejer. Alltså, därifrån det. Därifrån kom det. Jag skulle göra vad som helst om det någon lyssnar. Den här boken tror jag gavs ut i slutet av 60-talet. Så att, och jag såg bilden tillsammans med min vän som jag nämnde tidigare, Leif Furusson, som sedermera lärde mig att spela gitarr. Vi har känt varandra sedan vi var 7-8 år. Så att vi var typ 10, 12, 13 år när vi såg den här bilden. Så vi har alltid haft det som ett internt skämt, och sen så tog vi det som bandnamn långt senare. Och jag skulle ge min högra hand för att få läsa den här boken. Den är säkert värdelös, men värdelös på ett toppen sätt. Ja, precis. Nej. Men jag tänker textmässigt, vad var det? Du började, alltså ni var ju 16 år när ni debuterade. Ja. Och vad hittar man? Alltså jag, det för mig var det så här, jag hittade inte skivan, utan det var en kompis som jag kallade för Slappo. Han köpte alltid de senaste skivorna. Och så visade han mig den här lusten, och okay, och jag var så här, okej. Okay. Sen började jag lyssna på texten, så var jag helt knäckt. Jag tänkte, men gud alltså, kan man skriva såna texter? Så utifrån det så blev jag irriterad och började, jag tänkte, jag måste också börja skriva texter. Och jag vet att när du blev intervjuad av Fredrik Strager. Ja, just det. Då sa du att Brian Ferry var din väg in till att börja skriva texter, eller? Ja, det var mycket. Eller minst in till den här sortens texter. För tidigare hade jag skrivit punktexter från början då. Ganska dåliga sådana dessutom. Men när jag började skriva bra texter, det som
blev Lustans signum då, så är det ganska, så var det ju influerat av, och det lustiga är att den texten läste jag när jag var typ 12 och jag var hemma hos en kompis som egentligen var stor David Bowie-fan. Mm. Och det är också nu för tiden, men då var inte jag så förtjust i Bowie, jag var mer, jag var lite yngre den här killen också, så, men då hade han köpt en Roxy Music-skiva som heter Country Life, där det är två, än en gång då, halvnakna tjejer på omslaget, vilket är ganska tilltalande när man är 12 år gammal, och så satte han på den skivan, och så där är texterna tryckta på inomslaget, och då finns en låt som heter The Thrill of It All som börjar den skivan, så jag läste texten medan vi lyssnade på den där, och jag blev helt tagen bara av öppningsraderna, så att jag tänkte att texter kan handla om sånt här också, vad häftigt, och den liksom beskriver en natt, så här, liksom lockelserna med en natt, och vad man kan finna i liksom, i nattens frestelser och sådär. Mm. Så att fast jag bara var 12 så sparade jag det där på något sätt i mig, och den påverkade mig starkt, så att kombinationen, ämnesvalet är ju mycket därifrån. Så tycker inte jag mina texter är så vidare lika Brian Ferris egentligen. Jag skriver inte så likt honom, vilket jag bara tycker är bra, utan att jag behandlar ämnet på ett annat sätt. Och det kom nog kanske av att jag tog sen ganska mycket inspiration från saker som jag läste också. Jag läste väldigt mycket när jag var ung. Så att jag tog liksom inspiration från böcker som Dorian Grays porträtt, den här omoraliska aspekten i Dorian Grays porträtt, och som i slutändan är en ganska moralisk bok ändå med tanke på vad som händer honom. Ja. Och sådana saker, och så att jag blandade ihop allt det där till en röra eller en dekokt kanske man ska säga snarare. Just. Och sen så saker som, men sen finns det ju också väldigt mycket, ju mer jag tänker på det när jag blir äldre, så är det ju ganska mycket saker som ändå händer mig. Alltså, när man är ung, och jag var typ oskuld när jag skrev många av de där texterna, så är ju längtan efter att få bli tillsammans med en tjej, eller åtminstone få vara tillsammans med en tjej en natt, är ju väldigt starka lockelser, och det påverkade ju texterna väldigt mycket också, och den enorma längtan som det innebär. Och sen så är vissa aspekterna av texterna, liksom, även några som kanske framstår som så helt påhittade, bara att jag använder orden på ett sätt, de är ändå självupplevda faktiskt. Så att det är en kombination av saker man längtar efter att få uppleva, och saker man faktiskt hade upplevt, som blir en sorts poetisk blandning. Jo, det är ju så här. Liksom, som nu är i veckan, i helgen så var vi på bokmässan. Då gav ju Tåström ut sina texter som en, jag vet inte hur tjock den boken var, så där, men det där att... Samlat ända vägen från Ebba, eller? Ja, precis. Okay. Så att det hade varit tydligen, jag vet inte hur lång kö det var, 170 meter lång kö eller något sånt där. Man fick inte fota honom, det tyckte jag var lite lustigt. Men i alla fall var det så... Vad sa du, man fick inte fotografera? Nej, man fick inte fotografera honom. Okay. Men jag tänkte det där, för då kommer man ju in på det här, det blir lite poesi av det här ju. För då plockar man ju bort musiken och vi liksom har ju jättesvårt. Alltså det är inte alla låttexter som håller för den. Jag kan inte svara på om Tåströms gör det eller inte. Jag gillar Tåström jättemycket, men jag vet inte, aldrig reflekterat över det. Leonard Cohens texter, som ju sen ganska många år tillbaka nu är min stora förebild när det gäller texter, även om jag inte riktigt skriver som honom heller, för han är liksom på en Parnass, som om man kan säga att Shakespeare, så att säga, är på en nivå för sig själv när det gäller pjäsförfatteri och författeri överhuvudtaget, så tycker jag Cohen är på en nivå för sig själv när det gäller låttexter. Och, men de klarar sig ju faktiskt, tycker jag, nog i viss mån att läsas utan musik. Men det jag vet inte ens, jag tror inte ens Brian Ferris texter riktigt gör det. Det är sällsynt. Kanske någon enstaka av mina skulle klara det, men det är ganska få ändå. Ja, jag tror att från En plats i solen så skulle jag, tror jag det nästan allting skulle passa. Jag vet inte om spats, kanske någon där. Ja, för mig är det så. Ja. Tror jag att fler från den första skulle klara det kanske. Bjärs dunkla mål tror jag skulle hålla kanske för att läsas för sig själv. Den tycker jag är väldigt bra text som jag får skryta lite grann själv
kanske också mycket för att jag var så ung när jag skrev den, så är jag väldigt nöjd med den. Den har en poetisk kvalitet. Just det, var att jag tänkte på den igår. Så tänkte man så här, Bjärreds dunkla mål, så tänkte jag så här att jag har inte funderat på vad det betyder liksom. Det finns fortfarande såna här grejer med speciellt dina texter, så här, man tog in så mycket, men det finns ändå saker fortfarande hitta liksom, hur du skriver textmässigt, så jag tror garanterat att det skulle hålla som poesi. Alltså. Jag måste erkänna att den titeln är så i snodd. Jo, du hade ju mycket film. Sånt. Ja. Det är en spansk-fransk film som gick när jag var väldigt liten på ett bio. Och så jag såg den där i bioannonserna. Men man var för liten för att få gå och se filmen. Mm. Så den var barnförbjuden. Så att den utövade en lockelse på mig. Så jag skrev, men jag skrev texten innan jag hade sett filmen. Vilket jag tror är bra, för att då fick man... Så att min text har ingenting med filmen att göra, utan det var bara de där tre orden och som gjorde att jag fantiserade ihop någonting själv, vad Bjärreds dunkla mål skulle kunna vara för någonting. Och sen så utgick jag från det för att skriva någonting helt eget. Men Sinnernas rike då? Såg du den filmen eller? Den såg jag faktiskt när jag var liten, för den gick på bio i Åkersberga, och den var ju, den är ju halvpornografisk. Ja, får man säga. Det är ju en japansk film för de som inte har sett den, med riktiga samlagsscener. Ja, så är den ganska otäck samtidigt i och för sig. Men den gick man ju och såg som 13 tror jag var den såg. Den där. Och bara för att man visste att det var. Och där lyckades man komma in på biografen i Åkersberga. Men jag vet inte riktigt om min text handlar påverkad av den filmen. Det är ju mer en... Förutom att min text också är lite småerotisk. Så. Ja, men musikaliskt var det ju lite annorlunda också. Jag vet inte, om du hade du med Dan Hylanders kompan på den skivan? Eller? Ja, paramusikerna är med, basisten och trummisen på den låten. Inte på alla låtar, men på ganska många låtar så är ju två av musikerna... Ja, de spelar ju inte bara med Dan Hylander, men de spelar ju med, bland annat med Dan Hylander. De var ju väldigt anlitade studiemusiker överhuvudtaget. Pelle Alsing och Ola. Vad heter han? Jag kommer inte ihåg nu. Ola heter ju basisten där. Så att... jag tycker ju lite grann att... även den låten är helt okej. Det finns andra bra låtar på skivan också. Så tycker jag ju att Lustans fjärde och femte skiva, även om de har många bra låtar och en del riktigt bra texter, så tycker jag kanske musikaliskt att de inte riktigt hör till Lustans... övre vårat verk. Jag tycker någonstans att vi Obsession är ju jättebra. Obsession låter väl lite grann som en Lustans låt. Ja, det gör det. Och sen, men du använder ju Lorelei tycker jag är jättebra. Ja, den lite... du använder ju av i någon låt hör man ju liksom den här Bond-grejen, så här, ding, jag körde, jag vet inte om det är på basen eller vad du kör någonstans. Så det var mycket sådär... Han som har skrivit de flesta Bond-låtarna heter ju John Barry, kompositören. Han är väldigt stor influens fortfarande. Han är väldigt ett bra kompositör faktiskt. Mm. Ja, ska vi spela någon låt kanske? Ja, kanske den som du pratar om, eller? Jag vet inte var vi är någonstans. Obsession. Ja, visst, perfekt. I have been searching. Through these nights I've tried to find something new and so exciting that it could divert my mind. I've been driven round in circles, never knowing when to stop. I'm the kind of boy who loved to live, but it seems I've had enough. In a crowd I'll feel your fragrance, I recall and have it to smile. Then I try to shake it off me and forget you for a while. But when all is put behind me, no vice is left to feed. After all, you're in the same position, you should know the way I feel. It's like an obsession. I close my eyes.
Obsession med Lustans Lakejer från Lusta Vision. Ja. Lusta Vision ska man väl uttala som skivan är på engelska. Vill inte du ha någon sån här Technical Color? Ja, den skulle egentligen heta Technicolor-skivan, alltså, men det fick vi inte heta för filmen som gör... Ja. Det är väl Kodak va, som gör Technicolor, eller är jag inte säker på. Eller Eastman kanske de heter. Så att den fick heta Lusta Vision istället. Vi kanske längden är en bättre titel, jag vet inte. Men där hör man ju att det är bara ett par år efter att Michael Jacksons Billie Jean har varit en stor hit. Man hör den här arrangemangsmässigt, den här basgången och det där trumspelet och det där gitarrljudet också är väldigt... Ja, men inte det lite Bowie? Eller? Bowie? Ja, från hans Let's Dance. Ja, tycker du? Ja, jag kanske bara... Fria tolkningar. Leif kommer något. Ja, men Bowie har ju så väldigt stort fläskigt trumljud. Här är ju snarare att att man håller igen, att det är ganska sparsmakade trummor. Just det här som jag tycker fortfarande Billie Jean är en av världens bästa och låtar, bäst producerade låtar, det här med väldigt torra trummor och sen den här hypnotiska basgången. Ja. Tycker inte det kanske att Obsession är riktigt lika bra. Här har man också tydligare att det gäller ju lite grann även på de tidiga skivorna, att men där finns det ju någon sorts tonårsskärm i att jag sjunger lite för ljust för min egen mitt för min rösts bästa. Vi kommer kanske höra lite senare här på senare skivor så har jag ju lagt ner, ni hör ju när jag pratar att jag har ganska mörk röst. Mm. Och på de senare skivorna så har jag ju börjat sjunga mörkare också. Mm. Och på de tidigare Lustans skivorna kanske inte gör så mycket, för där är ju så ung, så att där finns ju någon sorts kanske skärm med att jag sjunger lite tonårs ljust sådär. Mm. Och men här tycker jag, den här låten skulle ju vunnit på om jag hade lagt den i en annan tonart, tycker jag, att jag hade sjungit med lite mörkare klang. Ja, just. Men du har väl någonting när du ju försöker göra någon Barry White grej också. Men det kanske var när det var sol förresten. Nu börjar blanda ihop. Det är när jag är sol, ja. Ja, just det. Där är det är på den skivan, på Valona skivan som jag kommer på lite grann faktiskt att använda att börja läger. Precis. Och där kanske det går lite överdrift på vissa låtar, men det funkar alltså ganska bra på vissa låtar också. En låt som heter Det är över nu. Mm. Tycker jag det funkar väldigt bra att jag sjunger så där mörkt som jag pratar nu när ni jag pratar så. Men mörkt var det inte. Ni har ju presterat och gjort fin bra musik och fina texter och så där. Och dessutom så har ni 1981 var det väl, blivit utsedda till Sveriges bäst klädda band. Det kan säkert stämma. Var det redan 81? Och i vilket sammanhang var det? Vilken... Det var Expressen som hade en omröstning tydligen. Jo, det är ju inte mer än rätt i sådana fall. Det har... Ja, men det är sant alltså. För alla andra såg ut som... Ja, just 1981 var det ju inte så svårt. För det såg ju nästan alla andra bandet som... Förutom Tåström då, som alltid klädde sig rätt balt faktiskt. Redan ganska tidigt i Abba Grön så såg han rätt cool ut. Men många andra band var ju väldigt sjaviga på den tiden. Och antingen såg de för proggiga ut, eller de band som var kommersiella såg hiskliga ut på det sättet. Mm. Nej, jag kommer ihåg när jag såg er på Draken. Jag tror det var 82. Har du någon minnesbild av det? Tänker inte du på Göta Lejon? Göta Lejon, förlåt. Ja, 83, vår 83 blandade, var det. Jag blandade ihop det. Då kommer jag ihåg att du gick ut. Alltså dina brallor gör på att tuppa av. Mm. Och sen hade du den där skinnjacka. Jag vet inte om du hade den hela konserten. Men du såg så jävla cool ut liksom. Tack, så glädjer mig. Jag minns den här skinnjackan faktiskt. Den var väldigt, väldigt fin. Sliten vintage skinnjacka som jag faktiskt hade köpt från Peter, vår basist. Det var hans ursprung. Ja, just det. Otroligt. Den kanske fortfarande var hans då eller så. Så slut så köpte jag av honom och den hade jag tills det bara var molekyler kvar av det där lädret för att jag älskade den där skinnjackan. Den finns kan ju säga att du utmanade Pop-Sverige och har citerats, och jag läser nu ett originalcitat. Mm. Det går väldigt bra att göra musik utan instrument. Men det skulle aldrig kunna gå utan kläder. Nej. Ja, det är där originalcitatet som sen blev en rubrik vi talade om tidigare. Mm. Rubriken blev kläderna är viktigare än musiken. Så att det där var faktiskt det som står i artikeln. Och sen som sen blev det. Men det är verkligen så här Oscar Wilde citat känns det som. Ja, men du använder ju det i boken här, din roman.
Då skriver du, du har ju en scen i bok, jag har med mig boken. Ja. Den här, då skriver du om någon sorts extas. Ja. Ja, just det. Och där skriver du också om hur någon på Café Opera vräkt ur sig någon sorts Oscar Wilde-liknande ord och sen kom det med i tidningen. Alltså din beskrivning av hur du gör det i boken gjorde att jag garvade ihjäl mig, för jag tyckte det var så jävla smart gjort. Alltså. Och så lever det där vidare hela tiden på olika sätt. Jag tycker det är fantastiskt. Ja, i romanen ser jag väl att jag beskriver just hur saker och ting kan eskalera från någonting man säger i förbifarten när man är lite nervös och gör en intervju och sen så plötsligt ser en rubrik och så och den rubriken följer en sen hela ens karriär. Så att, till och med nu. Ja, till och med nu. Ja. Snart 40 år efter. Eller det är faktiskt 40 år sedan vi gjorde den här artikeln. Så. Ja, och under tiden har vi gjort ganska mycket bra musik också. Så. Men det var... Och burit massa snygga kläder. Men den första gången jag hörde det vart jag så bara, va? Ja. Ja, vad betyder det liksom? Ja. Så. Men det är inget du ångrar i alla fall. Till att börja med var det faktiskt inte jag som sa citatet, så att det, jag kan inte ångra det eftersom det var faktiskt våran gitarrist som sa det. Däremot kan jag tycka att det var ju en toppenrubrik när den kom, men jag trodde kanske inte att vi skulle sitta och prata om den 40 år senare. Nej, men det går inte att släppa vissa grejer. Och jag var ju sådär, som när Peps kallades ibland han, basisten. Pepsi, okej. Okay. Ja, jag blev väldigt besviken när han slutade. För jag tyckte det var liksom där, när hade ni värsta... Och sen slutade Christer Hellman. Och sen slutade, vem var det med? Tom, alltså vart det du och Anders till slut då? Ja, som, precis. Ja. Men det jag sa alltid, nu ska man ju inte tala illa om skivor som en del fans tror jag kanske gillar Rusta Vision bäst av alla skivor. Så att man ska ju inte... Men när Peter och Christer slutade så blev det ju ett annat band tyvärr. Det var inte samma sak. Jag räknar inte riktigt Lusta Vision och Sidernas Rike som Lustans skivor. Det är viss mån ett annat band på något sätt. Ja, men de är ändå väldigt bra. Det är de på sätt och vis. Ja. Men det är inte riktigt samma sak. Nej. Så att jag tycker egentligen så var det först när vi gör Åkersberga 1999 som vi gör uppföljaren till En platt i solen. Ja, precis. Rent stilistiskt och soundmässigt så är det egentligen det som är uppföljaren till. Sen kan man gilla Lusta Vision och Sinernas Rike på sitt sätt, men det är inte riktigt samma band. Ja, du har ju Hjalmar Gullberg, en dikt som du tonsatte då. På Sinernas Rike? Ja. Ja, precis. Ja, det är en fin... Ja. Det är en fin dikt och en ganska fin låt vi gör. Då var vi faktiskt tvungna att be om tillstånd från hans dödsbo. Vilket vi fick, så det var ju trevligt. Mm. Efter lite tvekan så fick vi och göra en rättvisa tycker jag. Ja, absolut. Det fanns redan tonsatt tidigare, men den är ju nästan som en operett eller vad ska jag säga, eller kuplett. Den är väldigt gammaldags den tonsättningen, så att vi fick göra lite mer modern, vad ska jag säga, poplåt av den. Och om en är ganska mild ballad så är ändå mer up to date 1985 när vi gjorde den. Mm. Ja, jag hoppar lite fram och tillbaka. Men jag alltid undrar, varför gjorde den här baksidan på diamanten? Var det någon flört med gayvärlden eller var kom det ifrån? Sara Leanders, vad heter den låten nu då? Det blev ju en flört med gayvärlden och jag är fortfarande stolt att för de som inte har hört den första... så är det ju en Sara Leander-låt som där hon sjunger han var min unge Casanova. Ja, just det. Och jag ändrar ju inte den texten. Nej. Utan jag sjunger ju, trots att jag inte är gay, så sjunger jag ju han var min unge Casanova också. Ja, och vilket jag medvetet gjorde för att också att det skulle vara lite provokativt tror jag, men också att jag tyckte det skulle vara så, och det har jag hört många kompisar som jag träffat senare som är gay som då bodde i små städer runt om i Sverige, och Lustans var ju poppis bland deras heterosexuella vänner och det var skönt för dem, för att det var inte så lätt att vara gay i små städer. Nej. På den tiden i Sverige, det är säkert fortfarande inte kanske. Men på något sätt så gjorde det deras tillvaro lite lättare att det här populära bandet med straighta killar, även om vi kanske inte såg så straighta ut med allt vår frisyrgelé och smink och konstiga kläder, så gjorde det deras tillvaro lite lättare. Så det är jag stolt över att vi gjorde så. Och även om det kanske inte var så genomtänkt politisk eller man ska säga manöver, så var det... Jag hade fått köra den på Pride, eller?
Nej, det har vi faktiskt inte. Men däremot så hade... Det är faktiskt skandal. Får man inte ja, jag ska fan höra av mig till. Det är upprörande. Ja. Det är verkligen fått göra. Men däremot så hade en draggrupp, Surprise Sisters var väl, hade med den så pass tidigt som 83 tror jag. Så gick jag och såg dem en kväll med en massa kompisar och då var den med ett nummer där, vilket jag blev väldigt stolt över. De började liksom Sara Leanders version, så sitter en ung kille på ett kafébord som ser ut som mig liksom. Mm. Och så är det som en skugga eller en siluett bakom där, som är Sara Leander, och så börjar den versionen och så går det över till vår version, så ställer han sig upp och sjunger den. Liksom. Jag kan inte längre vara syrsor, det är trist. Jag kan inte längre vara syrsor, det är trist. Men det är en överkomlig brist. Syrsan sång är inte någon oersättlig sång, men ändå jag minns en gång. Det var då ja, precis. Där är ju faktiskt, hör man ju också lite synd att jag inte sjunger den mörkare på sätt och vis. Eftersom min röst hade ju kunnat matcha hennes mörka röst. Eller så blir det kanske ännu roligare. Sara Leander som är kvinna sjunger en mörkt och jag som kille sjunger en ljus. Det går att göra på många sätt. Men det är ju lite roligt att göra någon sorts tidig gay-disco av en Sara Leander-slager. Så den är ju camp och kul och... Det som är lite balt med Lustans är att på ena sidan så gör vi Diamanter som är en stenhård syntversion. Mm. Det var en dubbel A-sida där som det kallas, som man gjorde på den tiden ibland. Och sen så vänder man på den, så är det med den hårda texten som ni hörde tidigare, jag ska börja bli elak, jag ska odla mitt hat. Så vänder man på den, så är det en kitsch gay-disco-låt. Det är inte så många band som vågar göra det. Nej, precis. Eller vad vågar. Så jag tänkte att man... Ja, det berör inte, alltså man gör på den tiden var det ju verkligen gay, det fanns ju inte. Nej. Definitivt inte svensk popmusik, kan jag inte. Det fanns ju utomlands såklart, men då var det ju väldigt specifikt på något sätt att man vet. Men Lustans har varit med i Jonas Gardells film. Ja. Och ytterligare en svensk TV-serie tänker du på? Just det, TV-serien. Torkar aldrig tårar utan handskar. Ja, just det. Och sen var du med i Ulf Malmsros film om, som han gjorde om 80-talet, tror jag. Jag tror att det är om det här tjejpunkbandet. Ja, just det. Exakt, ja. Då var de också ni med, va? Ja, vi var inte med, men låten figurerade på något sätt. Ja, det tyckte jag var så roligt att... Jag tycker det viktigaste att ni hörs på 80, för det är liksom Ratata och du och Repebarn lite grann, tycker jag. Så det är de banden som fanns var riktigt stora. Ja. Men Mauro, var det, fixade du så att han fick skivkontrakt? Var det där med gå i trappen när han sjöng den här låten? Eller hur var det? Stämmer det? Gå i trappen, gå aldrig. Det stämmer det. Men sen så hörde jag hans demos, eller deras demos. Men det är i princip Mauro som gör allting på deras tidiga demos. Som är gjorda med en trummaskin och en synt bara. Och hans fantastiska sång. Så jag spelade, fixade. Jag spelade upp dem för Claes Lunding och han gillade det. Och så på det sättet. Fick Ratata sitt första skivkontrakt med Stranded, samma skivbolag då. Och i för sig så hade han spelat det för andra, tror jag, som hade tackat nej. Men det där var ju bara en tidsfråga. Mauro är ju så exceptionellt begåvad, både som låtskrivare och inte minst som sångare. Han är ju en av de, framförallt på den tiden, en av de få naturligt
naturliga sångrösterna i det här landet. Så han hade ju fått skivkontrakt förr eller senare. Mm. Men jag hjälpte ju till där att det hände just då. Men sen har du jämt, du har skrivit till Christer Sandelin, du har skrivit texter till Orup, du har skrivit texter, eller skrivit låtar till Alcazar. Såna grejer. Tillsammans med Orup skrev Alcazar. Men du skrev, jag vet inte, du skrev en hel, Orup släppte någon platta där du skrev alla texter. Ja, inte alla, jag skrev 6 av 9 tror jag. Mm. Hur, och sen Christer Sandelins också då? Ja, det var också inte riktigt alla, men kanske 6 av 10 där också. Jag kommer inte ihåg exakt, det kom på 90-talet så jag så bra minne har jag inte. Men sen blev du singel, vad ska man säga? Du blev Johan Kinde, Bakom din rygg till exempel. Bakom rygg och Valona bland annat, det är de två största hitsen från den tiden. Jag gjorde 2 soloskivor i slutet på 80, början 90-talet. Mm. Hur var det att jobba när ingen annan? Ja, det var rätt kul på ett sätt, för då kunde man ju då kunde man ju välja exakt vilka musiker som skulle spela vad och sånt, och det var både bra och dåligt att inte ha några begränsningar på det sättet. Problemet är väl kanske att ibland kan det kanske vara bra att ha begränsningar i viss mån. Det var underbart på ett sätt, men jag kanske kan känna att det finns nackdelar med det också. Det är svårt att säga. Soundet till exempel till Bakom din rygg, var kom det ifrån liksom? Jag tyckte du stretchade det extra liksom, och den är jag för jävligt nöjd med. Den är ju det är faktiskt en av mina favoritlåtar jag skrivit och en av mina favoritinspelningar. Den är ju ganska influerad av liksom olika sorters svart musik, men jag tycker ändå att den låter ganska mycket Lustan, så jag tycker min sång passar. En del av mina sololåtar, precis som en del av låtarna på Lustavision, är alldeles bra låtar, men jag tycker kanske att andra människor borde sjungit dem. Men Vaken ur rygg är helt nöjd, men den har ju liksom, den är ju lite influerad dels av Grace Jones i groovet, om man säger så. Ja, Trevor Horns version då. Vad sa du? Travel Home var ju... Nej, utan tidigare. Naha, det är tidigare. Mer Pull Up to the Bumper och det, och den typen av och Nipple to the Bottle och så. Och sen lite Alexander O'Neill. I det här stora soundet så är det ju lite Alexander O'Neill, alltså Terry Lewis och Jimmy Jams produktion. Och ändå så är det en typisk Johan Kinde-låt tycker jag.
Ja, det var bakom din rygg med Johan Kinde i hans soloprojekt. Ja, som han själv sa, typiskt Johan Kinde-låt. Ja, kompositionen och framförallt texten. Min första solosingel är där från 1988. Det var alltså som våren 88. Så faktiskt en ganska stor hit. Framförallt text, så favoritämne för mig, otrohetstexter. Ja. Det är ett ämne som jag ofta återvänder till. Mm. Kan det bli så med avslutningslåten En kvinnokars död? Nej, den handlar mer om åldrande och att ha levt ett liv i sus och dus som man ser tillbaks på och med någon sorts blandning av längtan tillbaks till det och en ånger att man inte har levt på ett annat sätt. Mm. Ja, jag är hemskt ledsen att behöva säga det, men tiden har rusat. Så går det när man har så mycket att prata om och så mycket bra låtar. Jag tänkte det att det här får bli del ett av del två med Johan Kinde. Ja, han är välkommen tillbaka när vi. Ja, och att vi får avsluta med att lyssna på En kvinnokars död. Toppen, från våran LP Åkersberga som faktiskt firar 20 år i år. Den kom 1999 och har precis kommit ut på vinyl för första gången. Den släpptes inte på vinyl när den kom första gången. Aha. Så att om ni vill ha ett exemplar så gå in på Lustans Facebook-sida så kan ni beställa ett, förhoppningsvis om det finns några kvar. Den görs bara 275x, så att skynda er på så kanske det går att beställa ett extra. Precis. Det finns bara typ 100 kvar. Så att ja. Tack ska ni ha, mina vänner. Ja, tack snälla Johan för ditt besök här. Tack. Den sista av min sång. Alla vänner har för länge sedan gått bort. Allt jag önskar är att slutet ska bli kort. Låt mig sona mina brott. Jag har tappat allt mitt hår och rynkor plöjer genom ansiktet som så. När jag ser tillbaks på alla dessa år så känns det som det var igår. Så stanna här och se, stanna här och hör hur en kvinnokar dör. Tårar faller ner, allt är som sig bör när en kvinnokar dör. Har passerat alldeles för fort. Som en samling utav gamla blekta kort känns varje erövring jag gjort. Så stanna här och se, stanna här och hör hur en kvinnokar dör. Tårar faller ner, allt är som sig bör. Vino Carter. Nu i jakten över. Det finns inget som förr. Stanna här och se. Stanna här och hör. En kvinna. När vi bars genom staden på en våg av tända glas. Och jag
som sökte någon sorts extas. Nu får jag ensam stå till svars. Så stanna här och se, stanna här och hör hur en kvinnokar dör. Tårar faller ner, allt är som sig bör.